Välkommen till Spring. Nu är vi på grejer. Idag kom deltagarna i Spring till Linköping med buller och bång. Spänningen är olidlig. Vad blir det för uppdrag idag? Och där kom det. Superhjältar är överskriften. Springs egna superhjältar. Har man tagit sig hela vägen till finalveckan har man onekligen övernaturliga krafter. Jag håller med. Ni är med andra ord superhjältar. Ni ska nu skapa era egna superhjältekaraktärer med dräkter som ni ska på er hela dagen. Båda i laget ska vara superhjältar. Ni måste komma på era egna superhjältenamn. När ni är klara med dräkterna ska ni be någon ta en bild på er. Bilderna kommer vi lägga ut på Springs Facebook-boksida tidigast klockan 13. Det lag som fått flest likes på sin bild 18.55 kommer erhålla 5000 till sin prispott. Okej, okay, alltså det här vi ska göra världens snyggaste dräkter. Ja. Namn då? Spandex. Dun, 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 dun. Yeah. Spännande! Fan vad kul! Om du är tyst. Då får vi tänka. Det var tyst! Okej. Okay. Do not open before Christmas. Superhjälte. Hej hej! Hej hej, god morgon, god morgon! God morgon. Nu blir vi åka av. Vi lärde oss mycket igår men nu ska de få se på hjärtat. Är ni i Linköping? Hör av er till oss. Vi behöver all hjälp vi kan få. Oh yes. Puss och kram. Vi ses snart. Ja Björkman, dag 2 i Spring. Ja. Vilken rivstart. Ja, det kommer det bli. Idag med alltså. Ja. Nu är vi på väg mot Linköping. Men innan vi drar dit tycker jag vi tackar av Jönköping. Alla som hjälpt oss. Fantastiskt. Det tycker jag. Och att jag lärde mig sms. Tack alla som finns där. Nu Björkman. Ja. Uppsittning. Ja, härligt. Jag kör väl förmodligen. Självklart. Ja. Du har ju blyskor. Vad ska vi ha för taktik idag då? Vad lärde vi oss igår? Ja, vi lärde oss att barn är onda. De är inte på våran sida. Så kan man säga, barn har ögon. Om vi vet vad de är så ska vi nog från början vara lite mer smygiga. Vi får ha ögon både i nacke och uppe på hjässan. Får jag prata nu? Ja, tack. Det är jag van vid, att få hålla käften. Hej, jobbar du här? Vi har du chefen någonstans? Jättebra. Om du nu tänker att vi ska göra en superhjält. Panter, katter. Bestäm du. Ja men jag tänker högt. Hjälp mig att tänk. Det här är ju roligt. Är det där superhjälten? Jajamensan, våra superhjältar är det. Måste det vara grönt? Ja men vi är ju gröna laget, det är klart det ska vara grönt. Christer, lyssna på mig nu. Jag ska lyssna på mamma idag. Och så klipper vi det här. Idag ska det bli mamma, lyssna på mamma-dagen. Förlåt, jag var inte meningen att slå. Här slår mamma sin son. Halleluja! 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 Det här är det roligaste uppdraget. Ja. Jag är helt laddad. Alltså det här är ju Catwoman. Deluxe! Creepy! Men jag vill ju se fab ut. Vi behöver fjädrar. Åh gud vad bra. Då tar jag de här där för fina. Har du någon typ korsettaktig? Alltså det här är så kul, Emelie. Nej men jag orkar inte hur kul det här är. Andreas! Jag orkar inte! Ah, fy fan, rappigt. Det gillar vi. Raffly raff. Men en superhjälte kan vara en gammal tant. Ja. Ja. Och vi skulle kanske ha en käpp till det då. Nej, heddu. Jo men som du har. Gammal tant. Är hon en superhjälte? Ja men hon kan ju vara en superhjälte. Ja. Greta med powercrafts, någonting så. Är hon superhjälte? Det är klart att Greta är en superhjälte. Är du säker på vad du gör? Ja, det är mer säker än jag varit på något annat. Kom här. Så ska vi bara gå och få dig sminkad någonstans. Här är vi ju jättesynliga liksom. Där är en karta. Kom, vi kollar kartan. Ser ut som att du bor här. Smält in, Magnus. Vi är här utanför. Ja. Och det ligger alltså där då. Så längst bort. Så den där. Ja. Det är ingen som går i korta shorts just nu. Så att det där var en spejare. Vi gillar inte spejare. Det här kommer att bli Greta the Snake. Det här är den här pensionärskvinnan som lurar alla. Greta gillar att slå pensionärer på stan med käpp. PRO.
PRO. Men det hon gör så är att hon förvandlar elaka människor till ormar. Vad min ska bli heta, det vet jag inte riktigt ännu, men tanten eller något, vet jag. Och ganska ordentligt makeup nu, för det ska ju vara som en mask alltså. Ja, men han är ju Greta the Snake. Ja, och... Åh gud, så bra! Ja, men det här blir ju så sjukt bra, okej? Okay. Ska vi ha guld eller blått på masken, Andreas? Vad sa du? Guld eller blått? Det blir precis som min hårfärg. Men du måste hjälpa mig med den här. Vilken håll ska du ha hår om? Fantastiskt. Nu offrar jag alltså min BH till det här. Snacka om att gå all in för ett uppdrag. Och då ska vi då tillägga att det här är den enda BH jag har med mig. Det är ju plast där. Plasten kommer ju spricka. Nej, det gick. Alltså, hur färg vi inte här? Skitsnyggt. Tja, gubbar! Ner. Man bevakar framsidan nu. Va? De är ju där, vet du. De är där. Okej. Okay. Oj. De borde ju snart vara i den här staden. Så. Det här... Kom nu så går vi. Får se på det. Ser det här bra ut? Jättebra. Ser du vad jag ser? Jag ser... Tjockisen fotar ju där borta lite nu. Kan du vara lite mer PK där, Björkman, på ditt språk? Jaha. PK, man lär sig nya saker hela tiden. Mamma, stod inte där nu då. De är jättenära. De stod precis utanför. Kom igen, Björkman! Det bråttom efter. Kom igen, Björkman! Då ska vi peka. Vänta, vi springer inte bara. Vi måste ha en plan. Nej, neråt. Neråt. Ja. Där är de! Shit. Bra försök. Ja, vi tar den här vägen ner. Då är det en kvart på dem då? Ja, det är en kvart på dem. Men kom lite närmare ifrån så man inte ser så mycket att vi står på ett bord. Okej, okay. Men vi ser bara allmänt coola ut så här. Ta flera. Ja, det var ju film. Du måste komma och ta nya. Den här nya. Var jättebra. Den här men det måste vara närmare ifrån så att det inte, man inte ser. Hon är ju där. Hon är ju där, Emily. Ser du inte? Hon har en blå käpp och ser du hur hon står. Syns det att jag har mask? Nej, det är inte riktigt. Jag tror att jag ska ha hår åt andra hållet. Vi får ta en till, för det måste synas. Jag har dem ju. Ska jag skicka den här och se om vi får den godkännande och vi måste närmare? Ska jag komma upp på bordet på en också? Ja. Det ser skitcoolt ut! Det går jättebra. Vi är... Crazy Cut Lady and Andy Crazy Cut. Men vad är våra superkrafter då? Ja, men vi klipper som gudar och klippa kan man göra på många olika sätt. Vi klipper precis. Film, vi klipper till, vi klipper hår. Vi klipper gräsmatta. I need a hero. Min karaktär är ju en pantertant. The ugly one. Men hon har ett hjärta som guld mot de som är snälla. De får några år extra, eller många år extra i sin tid när de var, hade det som bäst. Och sen så, de som är dumma, elaka, kriminella, de gör hon jättegamla. Det är synd att vi inte läser av vad folk tycker istället. Men Christer, vi ni gör folk gröna av onda, av avund. Jag menar alltså, de kommer ju med tips. Flugmorsan strör uppiggande stoft omkring sig.
Jag tänker på en sköldpadda när jag ser Lisbeth sminkad. Jag är rädd att vi blir filmade någonstans. Nej. Vadå nej? Du är så jävla cool, du tror bara att... Ja, de är inte ens i närheten tror jag. Det vet vi inte. De är på väg mot oss nu, säger jag. I det här läget så önskar man att man var jävligt mycket längre. Lagens förlängda arm. Superhjältar är inte sällan lagens beskyddare och hjälper till i kampen mot de mörka krafterna. Bäst nytta gör superhjältarna om de arbetar förebyggande och hjälper folk att undvika den mörka vägen. Ni måste nu skydda 3 olika övergångsställen från passager mot röd gubbe under en period på 10 minuter samt skydda 2 tvättstugor från luddförbrytare. Ni ska ställa er på trottoaren på varsin sida om vägen och uppmana folk att inte gå mot röd gubbe. Ni måste båda hålla en hand på den stolpe där tryckknappen för övergångsstället sitter under hela 10 minuters perioden. Om någon går mot röd gubbe måste ni börja om med en ny 10 minuters period. Mellan varje övergångsställe ni skyddar måste ni besöka en tvättstuga i ett flerbostadshus och sätta upp en arg lapp med eran superhjältebild samt texten "Rensa luddet i torktumlaren innan ni lämnar tvättstugan. Superhjältarna ser er överallt." Kom hon här? Ja, titta här. Det är inte så lätt att vara anonym. Nu ska vi se. Nu är ju de där nere. Okej. Okay. Har du koll på flödet, Björkman? Ja. Från våran tipsare där. Ja, visst. Vänta, det verkar stå lite patienter där uppe. Ja, där är det han med moppen, såg du det? Ja, lilla tjock. Förlåt, jag tar tillbaks den kraftiga killen på mopeden. Ja, nu, de har massa jävla spejare. Ja, nu kommer han moppespejaren. Vänta. Vi flyger in här då. Ja, han har redan sett oss. Fan, vi måste byta skepnad, Björkman. Ja. Det går inte. När jag kommer över startar du klockan. Då kör vi. Har du startat klockan? Jajamensan. Ha lite koll nu bara. Roligt att man kan snurra. Christer. 8 minuter till så här. Christer. Kan öka lite för att det ska gå fortare. Christer. Christer. Nej, jag har inte tid just nu. Christer, svara mig. Nu kan du släppa. Det värsta man kan göra, Christer, är att inte kommunicera. Jag ska förklara för dig en anledning. Ja, men jag förstod det. Men då måste du med hand peka. Därför att det är så frustrerande att stå och inte ha tiden. Se, min cape fladdrar i vinden. Woho! Ingen får gå mot rött. För då måste vi börja om. Ja, jag är med. Du får inte cykla mot rött. Nej, stanna. Ha! Nej, men det var grönt för honom, Emily. Va? Det var grönt på cykeln. Jag var så värsta slitsam. Lugna ner dig här. Hej, ni får inte gå mot rött här. Gå inte mot rött. Man ska alltid titta höger, vänster. Då ska man aldrig gå mot rött. Det är farligt. Kör, varsågod, kom. Tack för kom, att ni kom, väntade kom. På grön. Vilka killar. Nej, ja, det var grönt. Åh, gud. Jag var så rädd att någon skulle gå mot rött här. Nu kan du gå. Och gå inte mot rött annars heller. Det kan få farliga konsekvenser. Nu kan ni gå. Tack så mycket. Nej, snälla. Nej, men snälla, bara vänta tills det blir grönt. Annars måste vi börja om. Please. Fan. Otrevliga jävla gubbe. Nej, 2 sekunder. Ja, nu måste vi börja om. Fan också. Han hjälpte oss inte. Han bröt mot lagen. Jag känner bara... bajs. Det är så det känns. Okej, då kör vi igen. Emily! Ja, nu måste vi börja om igen för att du skulle sätta upp håret. Men ursäkta, jag har inte ögon i nacken. Hej. Det är så här, vi ska ha en tvättstuga som används av 20 hushåll. Ja. Och då ska vi sätta upp den här. Att man måste plocka bort luddet efter sig. Bra. Här ska vi se. Då antar jag att det är tvättstugan är neråt. Ja, neråt. Så, ta en bild, Christer. Så.
Tack. Har du förstått konceptet, Björkman? Nej, inte riktigt. Alltså, jag har förstått. Ah, tjena. Hej. Tjena. Välkomna. Tack. Här har ni lite arbetskläder. Där klär vi på oss, Björkman. Och sen är det, nu kommer vi bli flyttgubbar. Okej. Okay. Det här blir bra. Fan. Får ju säga till när jag tar av det så jag får sätta på mig solglasögon. Nej, det här är fulaste som finns. Det är det värsta jag vet. Det här är ju värre än Charlie Rivel. De som hade kortbrallor när jag gick i plugg, det var ju katastrof alltså. Vem vill se ut som Alexander Bard? Jag hade tänkt det. Tack så nu, mycket. Nu, let's go undercover, Björkman. Vi skulle ju haft ett par solglasögon också. Det här känns så bra. Hur länge är det kvar? 5 minuter och jag är så fruktansvärt kissnödig. Kan ni parkera och se vart de går? Så vi ser dem innan. Vars? Därifrån. Därifrån. Skynda. Vad sa de? De kommer därifrån eller därifrån. Jag kollar dit och så kollar du dit. Jag kollar dit. Men jag ser inte bak i busken dit. Kolla dit då. Emily. Ja, men jag försökte... Varför står du på mobilen? Men för jag försökte kolla hur länge kvar av tiden för de kommer. Men nu måste vi börja om. Men jag, nu... Alltså jag pallar inte. Kliv i här bara. Okej. Okay. Jag kan fan... Ja, satan, du är tung. Jag pallar inte, Emily. Vad fan, ställ dig och titta för fan inte på mobilen igen. Men du kan ju också... Vad ska jag göra? Ska jag höll på att prata med honom. Ja, men ta oss då. Vad fasiken. Men ska vi... Nej, för nu är vi ju alldeles i tvättstugan. Men har du koll bak i dig? Då kan ju du hålla koll bak i mig. Är vi klara? Tror det. Alltså, jag har ju dem på bild. Ja. Och du är så bra att vara kärring. Men det är inte alltid att man är så snäll för att man är en kärring. Du är då en ondskekel. Det har jag då förstått mig på. Jag ska nog ta dig. Jag grymmar dig, unge. Tack så mycket. Jag hoppas det sitter någon lapp här. Så här. Här har vi en arrelapp på. Godkänt, ja. Då får vi tar det här lilla. Vi ställer oss här på den här sidan. Okej, nu ska jag bara starta tiden. Ursäkta, kan du bara stanna och vänta tills det blir grönt? Kan du bara vänta på att det blir grönt här innan du börjar? Då får du gå långt ner för gatan bara. Nej, vänta. Gå längre ner bara. Andreas. Men alltså, lugna ner. Jag är alltså seriös. Vi gör inte om det här. Lugna sig lite. Andreas. Och ursäkta, kan du bara vänta på grönt innan du cyklar över? Ja, kanon, vad bra. Duktigt, pojkar. Bra jobbat, killar. Emily, hallå. Vänta, nej, stanna. Stopp. Ja, det är grönt. Åh, för fan. Det är grönt. Hur länge är det kvar? 14, 12, 14 sekunder. 11, 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1, 0. Imorgon intar deltagarna Eskilstuna med buller och bång.